Igår så pratade vi om dating på Tinder, alltså att den digitala datingen ju under pandemin har ökat. Idag ska vi fortsätta prata dating. Ja, men det ska vi, för nu ska det handla om att ringa eller inte ringa, denna ständiga fråga. Är det verkligen okej att ringa efter första dejten eller ska man vänta lite grann? Det här kan man ju sammanfatta i vett och etikett. Dating-etikett. Och vi får lite hjälp här nu med hjälp av Angela Ahola som är doktor i psykologi och också dating-expert. Välkommen. Tack så mycket. Alltså, idag är det ju väldigt mycket, det är textmeddelanden och det är chattar och det är en massa olika sätt som man kan kontakta varandra. Ska vi ens hålla på med det med att ringa? Alltså, på gott och ont så är det ju så att idag så ringer vi väldigt sällan, liksom spontan ringer varann. Utan vi bokar upp att vi ska höras. Och det här kan jag tycka är lite synd eftersom att när vi pratar med varann så djupnar relationen snabbare. Så att den blir mer kvalitativ snabbare. För att rösten innehåller en mängd icke-verbala element så att vi kan lättare uttrycka känslor. Dessutom så utsöndras oxytocin i våra kroppar när vi hörs. Mm. Så att det finns liksom vissa fördelar med att just höras. Mm. Och jag tänker att det blir också egentligen färre missförstånd också när man pratar, tänker jag. Absolut. Man har ju dokumenterat att det finns en hel teoribyggnad kring det här som kallas för media richness theory. Och den förklarar varför vi människor får olika relation vid olika tillfällen beroende på vilken kommunikationskanal vi använder. Och mess är dessvärre absolut det sämsta. Och mail förstås också, för att det blir väldigt, väldigt platt. Man kan inte le och vi kan inte se den andras ögon och gester och mimik, så att det är mycket som går miste, som vi går miste om. Ja, och sen är det mycket såna här emojis som skickas, en del missförstår de ju, eller att ja. Det ska tolkas på olika sätt, så att det är en djungel. Men du, vad ska man tänka på då efter den här första dejten? Ja, det vi kan göra, för det är ju lite så här, vi vill ju inte verka för på. Vi vill ju heller inte verka, liksom, det ska inte få rinna ut i sanden heller. Och lite lagom intresserade. Så att samtidigt i allt det här så ska vi ju vara oss själva. Jag ska vara jag och du ska vara du, liksom genuina och äkta. Och vi ska visa vad vi tycker. Men samtidigt, om jag efter den första dejt skickar till personen som jag precis träffat att du, jag tror att jag älskar dig, så kan det vara lite väl intensivt och alla är inte lika snabba. Så att det gäller att hitta liksom en bra fingertoppkänsla i det här, en bra balansgång. Och ett sätt är just att kanske hitta en anledning till att höra av sig. För att om vi under dejten pratade om till exempel en serie som båda följer, som båda råkar gilla, så kan ju det vara ett sätt att ta kontakt och nämna att du, jag såg att den nya säsongen av serie X kommer att ha premiär i maj. Att man knyter an till någonting man pratat om. Och det här är väldigt bra. Just det här med att hitta någonting som förenar oss. Något gemensamt, en gemensam beröringspunkt. På grund av förevändning att höra av sig. Ja, men ja, precis ja. Slukt. Ja, det är slukt och det är bra för att just där kan vi etablera den här känslan av likhet. Att du och jag är lika. Vi delar någonting, en åsikt eller en preferens eller en aktivitet. Och det i sin tur ökar vår attraktivitet då, inför varandra. Men jag tänker det exemplet då, om du ser två personer träffas som jag personligen har ju telefonskräck. Min man som jag är gift med idag är äldre än jag och för honom var det självklart att ringa. Så jag fick ju panik när han ringde. Om man vill ta kontakt och för den ena är det så här, men det är klart man ringer och den andra vill ha ett sms. Alltså, så ska man vara sann mot sig själv och allt det här. Det kan ju bli en väldig krock, tänker jag. Ja, och det är väldigt många. Jag vet, det är massa folk. Jag också som inte är bekväma med att höra. Tänk, så i synnerhet ringer mig? Man säger att någon ringer. Men vi har inte kommit överens om det här. Vad händer? Sen är det ju trevligt, men jag blev ändå så här, åh hjälp. Mm. Ja, liten krock. Så att, ja, det är klart. Men man kan ju messa efter en dejt. Eller vi säger för att hålla relationer levande mellan dejterna. Man kanske inte alltid kan ses så ofta. Alla har sina åtaganden. Då kan man skicka ett mess och bara föreslå. Du, ska vi höras? Det vore jättekul. Mm. Det är ju ett bra sätt just för att få till den här att vi hör varandras röst. Relationen hålls vid liv på ett bättre sätt. Det finns en gammal sån här tumregel att man ska ringa inte direkt efteråt, utan 3 dagar efteråt. Ja. Eller höra av sig överhuvudtaget. Ringa ja. Eller smsa. Men jag tänker, om man smsar, det kan man väl göra lite snabbare, eller? Absolut. Jag tycker att efter det, gillade man dejten så kan man väl skicka till och med kanske samma kväll eller nästa dag. Du, vad kul det var. Jättehärligt att ses. Mm. Men samtidigt, det är just den här balansgången att hur
Men man får hitta en bra anledning att höra. Men är inte det så tröttsamt spelet? Jag tänker, om man tycker att det är roligt. Om man har träffat någon som man tycker om, då ska man väl höra av sig, eller? Ja, men jag tycker också det. Det blir enklast. Man behöver inte säga att jag tror att du är mitt livs kärlek. Jag misstänker det. Men lite low-key. Men ändå, så tack för senast. Ett mess. Ja, men då var tydlig med att jag ses gärna igen, om du vill. Det håller jag helt med om. Det skulle jag också göra. Men det kräver ju mod i för sig. Så det är tycker jag vi ska våga. Ja. Är vi ute i dejtandets, dejtvärlden, så jag menar, vi får våga lite. Vi får liksom visa när vi är intresserade. Men också följa vett och etikett, och du har gjort en lista. Det har jag gjort. Vi tittar på den. Vi tittar. Ja, telefonvett. Ja, just det här med att vad sägs om att höras? Vore jättekul. Det kan man börja med. Eller tar vi något tillfälle. Det kan vara efter matchning. Alltså före första dejten. Mm. Det kan också vara mellan tredje och fjärde. Men eftersom det håller relationen liksom flamman brinnande på just ett bättre sätt, så är det en bra sak att göra. Spegla. Vi människor har ju olika tempo. Dels när det kommer till att höras. Men också i ett samtal. Olika energinivå. Vissa är speedade. Vissa är lugnare. Och så den här emotionella kontakten är ju så viktig. För att där blir relationen bättre. Och med det så menar jag, för att vi kan ju ha dels den här intellektuella kontakten. Man har massa saker att prata om. Man connectar liksom på den nivån. Det kanske finns den här flörtiga attraktionskontakten. Den är ju jätteviktig, för annars är vi friendzonade. Mm. Men den här emotionella kontakten, den är så viktig just med tanke på att vi behöver känna varandra lite mer, komma lite mer in på djupet. Och där kan vi sänka tempot, vi kan dela med oss av mer personliga berättelser eller saker som vi har varit med om. Känslor, i synnerhet mer sårbara sådana. Men då menar du när vi ses? När vi ses, men det kan man göra i ett samtal också, men inte i mess egentligen. Nej. Så att, ja, helst när man ses. Det blir bäst. Var närvarande. För de vi träffar, de kanske inte förstår varför vi är så oemotståndliga. Men de kommer att känna det i bästa fall. Och det handlar mycket om närvaro, har man sett. I USA till exempel så blir amerikanska läkare som är verkligt närvarande och lyssnar på sina patienter, de blir mer sällan stämda. Och personer som en person, om man har en partner. Och min partner, om jag är mer närvarande, då kommer jag vara en mer omtyckt och en mer älskvärd och populär partner. Mm. Så att närvaro är viktigt. Man kanske liksom inte ska göra en massa andra saker när man pratar, utan nu sitter vi och talar. Nu är det liksom du och jag, och nu sitter vi här och nu ska vi umgås här. Och man släpper allt som händer på morgonen och allt som kan tänkas, middag och grejer senare på kvällen. Så här och nu. Och så lyssna och ställ följdfrågor. Vi vill ju alla vara viktiga. Vi vill ju alla bli sedda och hörda och bekräftade. Och genom att ställa följdfrågor så visar jag att jag har lyssnat på det du sa. Och det är vägen till kärlek. Åh, fina slutord. Där kom ju nyckeln till allt. Tack snälla för att du kom hit idag. Tusen tack.